63 Fewton, saya run. Lepas lar lite. Look. Sir har. Entaxi, tar dels en start avgift. Dels en avgift för, per kilometer. För en resa på x kilometer betalar man i kronor. Där i är lika med 55 startavgift. Är därmed 10 kronor per kilometer. Okej, okay. Så pratar vi om, inte om mil, det är kilometer pratar vi. Så A, vad är kostnaden för en resa på 2 kilometer? Så har vi x är lika med 2. Så kostnaden blir 55. Är därmed 10 multiplicerat med 2. Så har vi 55. Är därmed 20. Så har vi 75 kronor. Glöm inte enheten. Så. B. Beräkna vinst. Nej, förlåt. B. Hur stor är startavgiften som vi har satt? Den där är startavgiften. Så har vi 55 kronor. C. Vad är kostnaden per kilometer? Kostnaden per kilometer ska vara 10 kronor per kilometer. Och det nu då, varför fick Viktor fick betala 100 kronor? Hur långt hade han åkt? Så har vi i betyder 100 kronor då. Så har vi 100 kronor är lika med 55. Är därmed 10x. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 55. 55 där. Så har vi, den här blir 0. Så har vi 45 kvar där. Är lika med 10x. Om det är svårt för er att tänka på det här sättet, så ni kan bara byta platsen. 10x är lika med 45. Det är exakt samma. Så dividerar vi båda led med 10. 10 där. Så har vi x är lika med 4,5 kilometer. Det är konstlösning den där. Jag menar det.